Sveriges äldsta bloggare Dagny Carlsson är död. Hon blev 109 år gammal. Dagny, vad ska du göra här ikväll? Jag ska mingla och ha trevligt och hoppas att det blir mycket pengar till cancerfonden. Jag tycker det är förfärligt att Karla ska vara så ohyfsade som att de tafsar på folk. Var det självklart för dig att säga ja direkt? Ja, jag hoppar på det mesta. Ja, men jag kände mig lite smickrad också, klart. Får vara med i sådana här fina sammanhang. Över 100 år gammal i 5 år ja, redan. Ja, jag har haft hur roligt som helst. Hur minns du Dagny Carlsson? Ja, den frågan har vi ställt här på aftonbladet.se och kommentarerna de strömmar in. Linda, hon skriver: vila i frid, fantastiska krutgumma. Du har visat oss att alla åldrar bara är en siffra. Nu kan du fortsätta äventyr på andra sidan. Lina skriver: Sveriges coolaste pensionär i alla kategorier. Maria skriver att du har visat oss att alla kan leva livet fullt ut trots ålder och så vidare. Det kommer väldigt mycket fina kommentarer från er tittare just nu, så fortsätt att skriva era tankar så kommer vi lyfta dem så småningom. Vi ska prata med Britta Svensson som är kolumnist här på Aftonbladet. Berätta för oss, Britta, hur mottar du den här nyheten? Ja, det märkliga är att jag blev så överrumplad och förvånad, för att Dagny var ju den äldsta människa jag kände till och jag trodde inte att hon skulle gå bort, för att hon kändes odödlig helt enkelt. Vem var Dagny? Ja, hon var ju inte bara sin ålder, alltså hon var ju kanske världens äldsta bloggare. Hon började blogga när hon var 100 år. Men det hade ju inte räckt om hon inte hade haft en sån stor personlighet. Hon var en 100-årig bloggare som hade en stor personlighet. Så inte bara i bloggarna, hon gick genom rutan när hon var med i tv och många tyckte att hon var fräck och rolig, och många uppfattade att hon var helt synkad med sin samtid. Alltså hon visste precis vad som pågick runt omkring henne och kunde kommentera det på ett väldigt roligt sätt. Och detta var en människa som var född före första världskriget. Så hon hade verkligen något unikt att komma med. Stort tack för att du var med oss här, Britta, i vår sändning. Vi tar och avslutar med ett citat här. Vila i frid, signaturen skriver: fina Dagny, skriv ett blogginlägg från himlen. Sov i finaste ro. Vi tackar så länge här ifrån vår sändning och vi säger på återseende.